annat jävla runkvideo kommer upp i bakgrunden. Nej, inte det här! Nej, nu blev jag jätteledsen. Det här är jätterunkigt. Sorry att jag fixar, eller jag vet inte, nej, jag tror fan inte att volymen är inte så brutalt jobbig. Det var inte så jävla högt. Okej, okay, jag är inte van vid kontrollerna, för det var sen senaste videon är uppladdad typ lite längre tid sedan jag spelade här faktiskt. Så att, ja just det, så är det man springer. Look at him. You break his neck. Jag vill bara lönnmörda honom nu, för då har man det fan överstöket. Jag för mig att jag lyckades med det här. Gjorde inte jag det? Jo, det gjorde jag till mig fan. Eller så är jag bara ute och cyklar. Jag är ganska säker på att jag lyckades med det. Det är 92% säker. Nej, det är inte. Jag är 30... Nej, jag är... Jo, typ 36% säker. Okej, jag får... How many men are responsible for my father's death? Nu är vi körda. Oj, nej, nu spoilar jag, men ja, nu kommer ändå få reda på det så att... I did all I could, but the assassin proved too strong. Clearly, as the others would be here with you. Say nothing of the fact that Firenze remains in Medici hands. It's Francesco's fault. His impatience made him reckless. I tried to be the voice of reason. More like the voice of cowardice. You're one to talk, Signor Barbarigo. Had you sent us quality weapons instead of this garbage you Venetians call armament. Enough! We put our faith in your family, and you repay us with inaction and incompetence? Then when asked to account for your failures, you make excuses and insult us? How do you expect me to respond? I don't know. It's all right. Men om man visste... No. Please. Åh, översättningen. Nej, vänta. Sluta. När han säger nej, snälla sluta. Gud, översättning right there. I can fix this. Spare me. No. Ser så fult ut, men... Grafikerna på so det här tiden. Assassin. Did you honestly think I wouldn't expect you to fall? Men jag förstår inte varför Enzios röst försvunnit. Det är jättekonstigt, tycker jag. Det känns som att där borde han ju sagt någonting, men varför gjorde han inte det för? Jättekonstigt. Ja. For it. We've been at this a lot longer than you. Eller så är han bara jävligt tystlåten av sig. I know you're only doing as you're told. So if you release me, I will spare your lives. Ha! Listen to this one! Jag behövde inte ens göra någonting! He's here! Jag rörde inte en enda knapp där. Seriöst! Alltså nej, nu blir jag nästan ledsen. Nästan. Soon you'll provide great joy as a swinging target for the sons of little boys.
Och så går man på nästa. Fem. Hopp, fan. Gå på honom, bra. Alla drar ju typ. Åh, vad CP. Jag klickar alltid fel knapp när jag ska ta vapenhjulet. Förlåt för det. Your play will be most amused if you survive that count. Do try. De där går att hugga med. Hiddenmaker. Fan, vad är det man gjorde på de här egentligen? Hoppa, sidsteg. Åh! Oh, räckt. Ska det tre pluppar på honom, seriöst? Aj, shit. Vi är undan. Vi är undan. Aha, räckt. Nu ska vi gå och trösta. Kom då. Bitch, jag äger sönder skit nu. Ska jag döda honom? Ja, men varför måste jag göra det för? Han var ju redan döende. Eller ja, just det. Ta slut på hans lidande. Vai amico. Requiesca di pace. E paure. Requiesca di pace. Requiesca di pace. Så jag väljer italienska i skolan. Ja, ah, men kan du någon italienska? Ja, ah, jag spelar Assassin's Creed 2. Så nu kan jag säga Requiesca di pace. Så ser man det helt fel uttal också. Så det blir ännu bättre. Åh, nu blir det så här nytt sekvens. Det är fan skitcoolt. För då demonteras hela världen och så kanske det blir Desmond. Man vet aldrig det. Det är det som är det roliga. Det är fett gangster. Nej, det blev inte så. Nej, men så trevligt. Vad är poängen med dem där egentligen? Alltså när det blir ny minnesekvens, seriöst. Jag fattar inte riktigt det. Eller ja, det är väl kul att kunna få reda på exakt att nu har det kommit så här långt, men förstår inte riktigt poängen med dem, jag ska vara helt ärlig. De kan väl bara säga, du har klarat den här delen, nu får du fortsätta spela. Nej, nu ska man ha en lång jävla laddningsskärm. För vårt spel pallar inte att ladda allt på en gång. Dock är det jävla open world och det är inte så jävla mycket loading screens i det här, men... Flytta på det. Kioskmongo. Det gick tydligen inte att bara pressa igenom allt. The Pazzi are dead. Every one of them. I must admit, I've never before believed I could desire the death of others so badly. Nor I. Ezio. Thank you for the role you've played in keeping this dream of mine alive a little longer. L'onore è mio, signore. What will you do now, figliolo? There are still others I must hunt, signore.
They're already digging their claws into the heart of Venezia. No. La Bella Venezia. Then that is where your journey must take you, Ezio. Before you leave us, I have something for you. A gift. This cape identifies you as a friend of the Medici. As long as you wear it, the city guards will be more tolerant of your actions. But be warned, it will not grant you immunity from the law. E la fortuna favorisca la tua lama. Coolt. That's nice. Det, alltså, jag vill ju fortfarande göra lönnmördargraverna, men jag tänker fan inte göra det mitt i ett avsnitt. Första lönnmördargraven är ju ett undantag, för det är ett uppdrag. Men efter det... Då, nu kommer jag göra det separat. Shit, hur länge har jag spelat in? Ah, ja, vi får... Vi kör ett tag till, tycker jag. Och vi vill till en smed som finns här borta. Minimappen kan ju vara... You have lost the mind, yes? Yes, I have, and that is why I'm going to fucking rape you. Kolla, bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Rätt, motherfucker. Vad fan är han på andra sidan av den här jävla piggen? Nej, men det är döda människor här, det kommer, jag springer iväg. Jag vågar inte vara vid de där döda kropparna, de är läskiga. Så jävla dyrt är det inte. När man har 900 000, jävlar. Det var ett tag sedan som sagt. Hallå? Tala. Metallarmsken. Nej, men jag vill inte... Åh, gud, jag kan verkligen inte kontrollera den här skiten. Hej, jag vill tala med dig igen. Tala, tack. Minus... Okej. Små vapen. Det är nog en av de bästa, tror jag. Räfflad. Oh, den där är ju ganska cool, men... nej, det är ingenting vi ska... You must lack the coin to shop here. Då ska vi vidare hit. Come, friend! See the difference! What? Another satisfied client. I've traditional remedies and the wisdom of the app. May wellness remain your companion, friend. No, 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 no. Doctor, doctor. I'll be here should you have need. Nej, köpte jag inte gift, vad fan. Så, och så tillbaka och tala. Nu så. Jag köpte gift! Vad fan? Jag köpte gift och jag ser bättre ut. Va? Alltså, nej. Why the fuck not? Jag har inte problem, jag dödar dig istället. Gud vad taskigt egentligen. Nu fick jag skuldkänsla för det.
Så jag bara mördar någon bara för att han är en vakt. Han bara, men jag behöver pengar till min familj. Så blir man mördad av en jävla lönnmördare som bara, fuck you. Det är fan jävligt drygt. Men han var ju vakt, han jobbar för det onda. Eller det kanske han inte gör. Eller jo, kanske han gör. Jag vet inte. Jag vet inte, jag bryr mig inte. Nej, men vad fan. Ja, men jag klickar alltid fel. Det var inte jag. Metalwork here. Jaha, var det metalwork? Well, yes, not here, is it? Nej, det är inte här. Leonardo da Vinci. Leonardo! Mi dispiace, messer, but he is gone. Maestro Leonardo was commissioned by a Venetian noble to paint some portraits. He paid for the maestro to move his entire workshop to Venezia. It's quite an opportunity. Grazie mille, friend. Nej, men vilken sammanträffande. Då ska vi åka till Venedig. Men vi vill åka till villan först. För det är fett gangster. Varför det är gangster? Det får ni ta reda på. Typ Google. Som kanske inte har svaret. Men jag kommer berätta det i mitt nästa avsnitt. Så stay tuned för att få veta varför det är fett gangster och till villan först. Alltså vad fan. Ja, men det är fett bra anledning varför man ska fortsätta kolla. Varför man vet att villan är fett gangster. Så att stay tuned. Gud, ja. Jag tror att när den här videon blir uppladdad så kommer det bli idag för mig, kommer bli imorgon för mig nu. Så att alltså när den här videon laddas upp tror jag att det kommer vara fredag. För mitt internet funkar inte så snabbt när det gäller att ladda upp till YouTube. Och den spelas in på en torsdag, obviously. Åh, har vi 1 miljon? What the f... What the fuck? Fucking 1 miljon, det är fan CP. You here to look at the book? Va? 100 000 per 20:e minut. Noll kilo. Jo, men de här, ah, okej. Jag kommer få allt här i rustning. Läderrustning är komplett. Okej. 1 miljon. A presto, Ezio. Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list? Vi har väl uppgraderat allt. Ja, men då är det... Buon viaggio. Nej, vad händer? Va? Vad hände? Ingenting. Ut i naturen.
recent good fortune finding new suppliers. Ja, god morgon på dig också. Next time then, sir. Yes, so very good the next time. Så händer det om ni muckar. Okej, det där var jävligt taskigt faktiskt. Det var mer taskigt än att ha en oskyldig vakt som gör sitt jobb. Nu känner jag mig riktigt jävla elak. Och nu är det på riktigt. Mm. Vänta. Vi ska till Venedig. Ligger det här? Men... Nej. Är det egentligen vi ska? Ska vi upp hit? Appeninerna. Ja, vi får rida till Florens. Ja, jag vill rida till Florens. Och med det gjort så avslutar vi avsnittet här. Vi fick kanske inte så där jättemycket uträttat, men det var ändå lite trevligt att vi körde. Så ses vi i nästa avsnitt. Tja då. Lämna gärna en like, en kommentar eller något annat sånt bullshit. Så ses vi i nästa avsnitt. Hejdå.